Jag tänker att det var två saker som det var lite av. Det är första maj, då är jag ilska. Sen är det poesi, och då är det kärlek. Så vad ska vi börja med? Ska vi börja med kärlek mot ilska, eller ska vi ta det tvärtom? Tvärtom. Det är inget fel på dem. Det är fel på oss. När vissa av oss delar upp oss i vi och dem. Och jag vägrar att bli en del av ett vi och domande. Där de är annorlunda och vi är dömande. Där vi viskande, vidriga viltfittor vinner över de domnade, dominerade domänerna. Nej, du är en del av dem, inte av oss. För jag vägrar att umgås som vi, om vi stänger ute dem. Låt oss börja med jag och du, där jag är självkritisk och du är stödjande. Där både jag och du ger och får. Och det enda som tas, det är hänsyn. Och sen går vidare till ett jag och niande. Ett ni som är du och de andra. Ett ni som jag niggande kan se upp till. Inte bara tigande säger jag till. Och därför ett stigande förtroende att säga vad jag vill, vare sig det är ja eller nej. Och där alla ingår. Vare sig de vill det eller ej. För jag vill ha ett ja och niande som ett steg till ett ensamt viande. För att trots att jag ibland blir så jävla bitter och sur att hela världen blir min klagomur, så vägrar jag att säga att det är andra som ska förändra min värld. För jag vägrar att säga att jag är mer värd. Jag säger bara att vi är tom med fan mer värd än så här. Och jag vägrar att umgås med nickar och skakare, dårfinkar och dönickar, ordetroende hatare. Och kravlösa älskare. För kravlös kärlek, det är de fan för det. Men vill ni vara ni och domande, så var det. På er kant. Men kom ihåg att jag är en del av dem. Inte av oss. Slutar på lite varmare kärleksbord. Jag vill inte väcka dig när du sover. Så jag smyger med bultsaxen. Knäpper försiktigt upp din skjorta och skissar noggrant upp på ditt skinn. Och sen klipper jag upp din bröstkorg och vänder revbenen ut och letar igenom organen. Minutiöst, minut för minut. Ända tills jag hittar ditt hjärta och kan känna på dess slag. Då tar jag fram skalpellen och tar ett djupt andetag. Och sen skär jag en del ur ditt hjärta med ett fåtal men stadiga snitt. Och ersätter den med en del som jag har förberett ifrån mitt. Jag syr ordentligt ihop det med omsorg så inga spår syns till. Och tvättar noggrant av mina verktyg och lägger mig nära. Du sover här så stilla. Så fort jag vet vilken del av ditt hjärta det är som kan göra dig så illa.